Oavsett vilken kulturell bakgrund man har bör det vara en självklarhet för varje ung kvinna att både få sin familj och det liv hon önskar sig. Så att vi skulle åka på semester till deras hemland i 2 veckor. Nu har det gått mer än 3 år. Välkomna till Fadime-galan 2022. Det har nu gått 20 år sedan Fadime mördades och hon lämnade ett stort tomrum efter sig. Ett tomrum som är upp till oss att fylla. I den här galan så hyllar vi arbetet som redan utförts och inspirerar till det arbete som ligger framför oss. Vi kommer få veta vilka områden GAPF särskilt vill rikta in sig på under kommande år och dessutom varför. Med oss har vi några fantastiska artister som har valt att uppträda med låtar som ligger i linje med GAFs intentioner. Men minst lika viktigt, det är att få rikta ett tack till alla er som utför det dagliga arbetet i arbetet mot hedersvåld och förtryck. Ni vet själva vilka ni är, och det gäller såväl personer som organisationer. Lite längre fram i programmet får vi ta del av statsminister Magdalena Andersson som ger sin bild av vad politiken kan och bör bidra med för att komma åt hedersvåld och förtryck. Vi ska också lyssna på oppositionsledaren, den moderata politikern Ulf Kristersson. Och han kommer berätta om vilka verktyg han ser som viktiga för att komma åt den här typen av våld och förtryck som utövas i hederns namn. Fadime visste vilka risker hon utsatte sig för när hon valde att inte följa familjens krav. Hon ville leva. Hon ville älska. Och hon var beredd att ta de risker som det innebar. Att kanske till och med vara tvungen att sätta livet till. Det är den 21 januari 2002. Klockan 21.54 nås SÖs alarm av ett panikslaget anrop. En far har dödat sin dotter. Mordet på Fadime Shahindal engagerade i samhället som misslyckades med att rädda henne. Tragedin är kulmen på en kamp mellan frihet och förtryck och kommer för evigt prägla debatten om våld i hederns namn. Välkommen Sara Mohammad som är grundare utav GAPF och dessutom ordförande. Tackar. Och jag säger välkommen till dig också Leif Eriksson. Du var Fadimes advokat. Ja. Och nu har vi tittat på det här inslaget. Vad väcker det för känslor hos dig? Det är väldigt starka känslor att se de här bilderna. Jag kommer ihåg, jag tänker på första gången som jag träffade Fadime. Hon kom till advokatbyrån. Jag trodde att jag skulle träffa ett brottsoffer. Och jag träffar en ung kvinna som sitter och undervisar mig i 2 timmar om hedersvåld, om den situation hon befinner sig i och som är helt inställd på att den här rättegången ska, att det ska komma fram, att det ska, vi ska berätta om det här. Och jag kommer ihåg hennes intensitet, hur intensiv hon är när hon pratar med mig. Och jag kommer ihåg också, dessvärre så var jag och Fadime tillsammans på flera rättegångar. Men jag kommer ihåg särskilt den första när vi går tillsammans till rättssalen. Och hon har inte sett sin familj på ett år. Och hon älskar ju sin mor. Och hon är så rädd när vi går så att hon har jag har hennes arm under min arm och jag känner hur hon skakar av rädsla och att hon är så spänd. Och sen händer en massa saker under den här rättegången som gör att det blir flera rättegångar. Men det är väldigt starkt minne att när vi går därifrån så säger hon 2 saker. Det första är att mamma tittar inte ens på mig. Och att jag kommer ihåg sorgen när hon säger det. Och sen säger hon: det här slutar inte här. Så att det är starka känslor. Ja, jag märker det. Skulle du säga att hon haft en stor påverkan på ditt liv?
Jag tror att det är svårt nu att förstå hur lite vi visste om hedersvåld innan Fadime. Det hade ju varit ett mord, en Sara som blev mördad, jag tror 97, året innan jag träffade Fadime, som fick uppmärksamhet. Det var ändå, vi såg det som en exceptionell händelse. Fadime berättade att det här hände nu, det var omkring oss, det fanns i samhället, det var utspritt. Så att efter det här har jag arbetat en hel del med sådana här flickor. Jag träffar många flickor i Fadimes situation efteråt. Och det har också präglat mitt liv både arbetsmässigt och privat, därför att jag ses som Fadimes advokat. Och jag har också engagerat mig i arbetet mot hedersvåld. Så att det här Fadime är en stor del av mitt liv. Ja. Och det var så du kom i kontakt med Sara? Ja. Sara, vad har Fadime och mordet på Fadime, vad har det betytt för kampen mot hedersvåld och förtryck i Sverige? Fadimes mod, hennes motstånd, hennes kamp har gett ett levande ansikte om hederskulturen. Vad det handlar om. Att det handlar om liv och död för utsatta ungdomar i vårt land. Hon bad om politiker redan då. Vänd dem inte ryggen. Hon kämpade inte bara för sitt liv. Hon kämpade för tusentals utsatta som redan då levde i vårt land. Och idag har ökat ännu mer. Hon visste vilka konsekvenser hon får. Mm. Men hon var beredd att offra sitt liv för friheten och kärleken. Och det har gått 20 år. Vad har hänt under de här 20 åren sedan dess? Det har hänt en del. Vissa lagar har skärpts. Utbildningsinsatser, försök för att höja kunskaperna har kommit till olika myndigheter. Skyddade boenden har öppnats. Men det har också funnits motstånd. Både intern motstånd bland hos olika partier. Eller i partier. Ja. I partier. Men också reaktionära, bakomsträvande, religiösa, traditionella grupper som har försökt tysta ner oss. Försökte tysta ner Fadime redan då. Försöker att lösa det här på vårt eget sätt. Att inte få kritisera normer och värderingar som kommer i konflikt med mina rättigheter, dina rättigheter och tusentals utsatta flickor, kvinnor, pojkar och även mäns självklara rättigheter. Den här frågan är ju ett kall för dig, det kan man väl säga. Kampen mot hedersvåld och förtryck. Hur arbetar GAPF rent konkret? Hur jobbar ni för att komma framåt och göra oss av med hedersvåld och förtryck och stötta de som är drabbade? Vår ideella organisation med så lite resurser har vi gjort verkligen vad vi kan. Vi har 3 stora pelare i vår verksamhet. Stöd till utsatta, utbildning för att i förebyggande syfte, men också opinionsbildning. Fadime-dagarna och Fadime-galan är en del av våra opinionsbildande aktiviteter. Mm. Men det finns mycket, mycket mer att göra när det gäller politikers arbete, när det gäller myndigheters arbete. Mm. Vi behöver mycket, mycket mer stöd i kampen mot hederskulturen och hedersrelaterad våld och förtryck. Om Fadime såg oss, i korthet, vad tror du att hon skulle säga om hon såg att vi sitter här och det är ett arbete som har lagts ner? Ja, jag tror att hon ville ju inte. Hon ville inte dö. Hon ville inte bli en martyr. Men jag tror att hon skulle vara glad att arbetet fortsatte. Jag tror att hon skulle tycka om att hon har blivit en symbol för det här. För det var hon som satte det på kartan för oss. Det är ju hennes ansikte vi kommer ihåg. Och det är ju genom henne som många av oss fick en kunskap om att det här händer nu. Så jag tror att hon skulle uppskatta det. Mm. Hade hon levt, hade hon varit aktiv i den här föreningen. Mm. Tack så hemskt mycket. Tack. Ett liv som släcks när vuxenlivet blommat och när kärleken äntligen fått fäste, men som slutar på det här viset. Det är en sorg svår att greppa. Vi ska få höra svensk-libanesiska Therese Niami, som är vår enda svenska som har vunnit Hollywood Music in Media Awards. Hon har skrivit text och musik till den här låten tillsammans med Martin Svensson. Varsågoda, här kommer att få låna dig en stund.
på rätt och fel. För viljan att få leva när orken inte räcker till. Att bryta svagheten mot styrkan. Att stå rak när livet faller ner. Att vända osynligt nära. Alltid finnas till. Min älskade, jag ser dig. Har aldrig slutat tro. Jag lovar aldrig glömma. Lovar segla oss i hand. Min älskling, om jag bara fick låna dig en stund. Behovet av att älskas på bekostnad av oss själva. Jag bär din smärta som min egen. Hör dig säga, vi gör om. Ditt farväl, det blev min början. En början på något nytt. Så många saker kvar att göra. Jag vet du kände samma sak. Min älskade, jag ser dig. Har aldrig slutat tro. Jag lovar aldrig glömma. Jag lovar segla oss i hand. Att få låna dig en stund. Trots din alltför korta tid. Förlorad är den bästa. På livets snäva stig. Men min kära, låt mig lyckas. Och för oss båda två. Min älskling, om jag bara fick låna dig en stund. Jag är här. Jag är här. Segla oss i hand. Att få låna dig en stund. Trots din alltför korta tid. Förlorad är den bästa. På livets snäva stig. Men min kära, låt mig lyckas. Och för oss två. Min älskling, om jag bara fick låna dig en stund. Ja, tack för de vackra tonerna, Therese Naimi. Vi ska nu dyka in i det första utav årets tre teman, nämligen hijab, som är en omdiskuterad slöja med starka religiösa förtecken. Då säger jag välkommen till dig, Nahid Persson. Tack. Prisbelönt dokumentärfilmare, inte minst känd för filmen Hör min röst, Slöjans revolution. Och den handlar om hijabens roll i Iran och det höga pris som kvinnor där fått betala när de inte velat använda sig av den. Mm. Jag kommer nu vända mig till dig här, Sara, först så vi klargör vad är hijab och varför ser man det som ett tvång?
Först vill jag säga att vi pratar om hijab och inte slöja som kan vara regn, bröllopsslöja, begravningsslöja eller palestinasjal eller peshmergasjal, kobanesjal. Det är inte det som man kan ha på sig och ta av det när det är varmt, när det är kallt. Men hijab. Hijab är politisk islams könsdiskriminerande, könssegregerande, sexualiserande uniform. Där det handlar om oskuldsidealen, det handlar om kyshetsidealen, att man ska, kvinnor ska täcka sitt hår för att inte upphetsa männen. Tvånget följer med hijaben? Tvånget följer med hijaben för att du får konsekvenserna om du vägrar den, men också om du tar av den och vilja ha på den igen eller inte den. Tvånget handlar om att det finns till exempel, jag utgår från Devin Rexvids studie som är forskare vid Stockholms universitet här i Sverige. Som har gjort, det finns också forskning i Mellanöstern som bekräftar att det här är ett tvång. I hans studie han har valt 100 domar, LVU-domar, där det handlar om barn mellan 12 och 18 år. Där samtliga föräldrar säger att det här är fritt val, barnet har valt själv. Samtliga barn säger det är föräldrarna som har tvingat mig till det. Och varför har man sagt att det är fritt val från början? För att man har varit rädd för konsekvenserna. Och sen, tredje argumentet. Om ett barn som hijab-bärande flicka från dagis, från förskolan, som inte kan bestämma någonting annat, inte får simma, inte får gå till fritidsaktiviteter, inte får gå till sexualundervisningen, helt plötsligt är hon stark, modig och kan klara sig mot tvånget och välja själv. Det håller inte logiken. Nej, det låter inte så logiskt. Men hur ska det här förbudet se ut om du får som du vill? Vad vill du att det ska omfatta? Det är inte bara jag, utan GAP står för att förbjuda hijab i för-, grund- och gymnasieskolan för barn under 18 år i skolor. Och det är inte barnen ska få straff, utan det är föräldrarna som ska få böter. För att det har ju så många konsekvenser till barnet. Hälsoperspektivet, relationen mellan bröder och systrar. Att bröder blir du kontrollanter mot sina systrar. Blir du istället för kärlek, blir du hat och kontroll. Vad gör det med flickan? Att hon blir tvungen att bära den, men ser sig högre värd än en flicka utan slöjan. Det blir ju paradoxalt att se sig som högre värd, men hon måste underkasta sig männen i familjens, eller kanske kvinnan som har religiösa värderingar. Andra önskningar än hennes egna. Absolut. Vi ska alldeles strax ta och titta på ett utdrag ur den filmen du har gjort. Kan du några korta drag beskriva vad den här dokumentären handlar om? Dokumentären handlar om Masih Alinejad som är journalist, aktivist med 7 miljoner följare på sociala medier. Och hon har blivit en röst för miljontals iranska kvinnor som gör uppror mot påtvingat hijab. Och publicerar sina bilder och video på Masihs sajt. Så hon har blivit en nagel i regimens öga. Mm. Jag har själv sett den. Jag tyckte om den. Men hijab Iran är inte en fråga om val eller mode, utan det är en fråga på liv och död. کل ملت رو سرگرم کرده. وقتی ما این حجاب رو بشکنیم، این دیوار رو بشکنیم، جمهوری اسلامی نمیمونه. With over 5 million followers across social media, Masih's campaign encourages women who oppose Iran's compulsory hijab laws to uncover their hair in public. من مثل خیلی از خانوما اومدم بیرون و دارم بدون حجاب در سطح شهر رانندگی میکنم. بله. تو سرت کن کسافت. به تو ربطی نداره. من نمیتونه بگی مگه تو خونه اومدم نگاه نکنم. تو اجتماعست. درست کن. درست کن. آنو با چی زنی؟ با چی؟
اسلام نمیذارد زنها لقمه تو شهر ها همچه کاری اگر بشد پوششون رو میکنن. اینجا از کوچکترین حق خودمون که نوع پوششمونه برخوردار نیستی. Those women putting themselves in danger and fighting for their freedom, and we see female politicians from rest of the world obey the same laws. They are legitimizing and normalizing a dictatorship. حکم دختر من ابلاغ شد. 24 سال حبس. چرا سکوت کردید؟ چرا صدای سبا دختر 20 سالی من نمیشید؟ الان بسی ببینید این شرف و چطوری افتادن به جون مردم همه رو دارم. مامان جان من، من دیکی جامه میجا حرف ازن قد نکن. ولی به چی؟ بودنم که من زنم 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 تو هم صدا شویم و با به پای هم رویم و دست به دست هم دنیم و از ستم روا شویم. جهان دیگری بسازیم از برابری به همدلی و خواهری جهان شاد و بهتری. Ja, jag ser på dig Nahid att du får tårar i ögonen när du tittar på din egen film. Ja, för alla de här kvinnorna som vi ser i det här trailer, de sitter i fängelse nu. Tänk en 20-årig som bara tar av sig slöjan för att hon vill kontrollera sin egen kropp, bestämma över sin kropp själv. Men det är mullorna som bestämmer över henne, får 24 år fängelse. Intelligenta, smarta kvinnor som borde göra nytta för landet sitter nu i fängelse. Vansinnigt. Vansinnigt. Och man ser själv som har gjort, som lägger all sin tid, sitt liv på kampen för kvinnors rättighet i Iran, har fått otroliga hot, och hon, regimen planerade hennes kidnappning i somras. Men som tur var, FBI hade sett alla de här konversationerna. De skulle ta henne med motorbåt från New York till Venezuela och därifrån föras till Iran och avrätta henne. Jag tycker det är ett viktigt dokument för mig då, som inte tillhör den kultursfären. När jag satt och tittade på den här filmen, då försvann många av de här argumenten som är relativistiska. Som romantiseras hijab i Sverige. Ja, också det fria valet. Vad ska vara tillåtet, vad ska inte vara tillåtet. Men se den här filmen på SVT Play, det ligger fortfarande där. Ja, det kan vi rekommendera ni som följer programmet. Jag har sett den, ser gärna om den. Om jag frågar dig, vi var inne på det här lite, men att det finns ju en debatt där man säger att man kan inte förbjuda folk från att ha på sig vissa plagg eller inte. Och vissa säger som ni att i alla fall barn och ungdomar ska inte ha de här på sig. Inte i skolan i alla fall. Kan du beskriva lite grann lägrena och situationen i Sverige? Alltså, problemet med debatten i hijab är att det utgår inte från vetenskaplig kunskap. Som forskningen säger i Mellanöstern, som Devin Rexvids studie visar på att det här är tvång, utan det utgår inte heller utifrån hijabvägrarnas egna erfarenheter och upplevelser av hijab. Det utgår inte heller utifrån verkligheten att kartlägga hur många barn på förskolan, hur många barn känner sig tvungna att bära hijab, etc. etc. Det utgår från hijabaktivisternas agenda. Det utgår från diskrimineringsfrågan, att skydda minoriteter på bekostnad av de som känner sig kvävda under hijaben. Och halva minoriteten. Absolut. De som får massa konsekvenserna. Att bära den är frivilligt, kan man säga. Men att vägra den kan kosta liv. Det har vi exempel i Iran. Jag skäms för debatten i Sverige när kvinnor i Iran offrar sina liv för att frigöra sig. Det finns ju lager. Det behöver inte jag övertyga någon politiker. Det här behövs också, att opinion bildas runt omkring den frågan. Och här har du tagit ett stort spadtag, och det har du definitivt gjort du också. Jag tänkte vi ska hasta lite vidare och då säga tack så länge. Men innan det så ska vi också berätta för er att Masi har blivit Nobelpris nominerad för i år. Så vi får se hur det går vidare med den saken. Vi ska över på nästa ämne. De fattas oss. De är bortförda.
bortförda ur landet, barn som inte återvänt efter utlandsresor, barn som inte kommer tillbaka efter semestern till skolan. Orsakerna till att de upphört att synas i samhället kan vara många, men det är ett dolt och stort problem och det ska vi titta närmare på alldeles strax. Vi ska få se en film som vi har klippt ihop. Den är byggd på brev skrivna till GAP från en ung svenskfödd kvinna som mot sin vilja blivit bortförd till ett land i Mellanöstern utav sina föräldrar. Jag heter Farida. Jag har blivit misshandlad av min familj i nästan hela mitt liv. När jag och mina syskon var yngre skulle socialen ta oss ifrån våra föräldrar, vilket jag hade hoppats att de hade gjort. Men mina föräldrar skrämde oss och fick oss att ljuga. En dag berättade jag för en lärare i skolan om misshandeln hemma. Mina föräldrar blev rädda och ljög för mig, så att vi skulle åka på semester till deras hemland i 2 veckor. Nu har det gått mer än 3 år. Här i mina föräldrars hemland har jag fått leva fängslat och kontrollerat. Min pappa har varit våldsam både psykiskt och fysiskt. Jag har inte fått gå i skolan på 4 år. Har varit inlåst hemma hela dagarna. Inlåst utan att få gå ut, utan vuxet sällskap. Mina föräldrar har behandlat mig jätteilla. Och min psykiska hälsa blir sämre för varje dag som går. Jag har i 4 år sökt hjälp hos ambassaden och berättat för dem om hur jag mår och vad som händer. Flera gånger har jag bett om hjälp för att få komma härifrån. Men det har inte skett några framsteg. Jag känner mig hjälplös och allt känns hopplöst. Jag har flytt från mina föräldrar och håller mig gömd nu. Om min pappa får tag i mig så vet jag att jag inte kommer leva särskilt länge. Jag hoppas verkligen jag kan få hjälp denna gång. Vet inte hur länge till jag klarar detta. Jag heter Farida. Jag är 19 år och född i Sverige. Och min enda önskan är att få komma hem. Här i studion har vi Sabina Landstedt som är stödsamordnare i GAPF. Och Juno Blom som är barnrättspolitisk talesperson, Liberalerna. Jättevälkomna. Jag tänkte börja med dig då. Med tanke på det vi såg här, hur såg Faridas tillvaro ut i hemlandet? Eller föräldrarnas hemland ska vi säga. Ja, men den präglas av enorm kontroll, begränsningar, fysisk våld, psykisk våld som hon har utsatts för dagligen av sina egna föräldrar. Bland annat så tvingas hon också att bära hijab och det är någonting som hon har kämpat med i flera år om att inte tvingas till det. Och det är ett också av orsakerna till att hon, när hon bodde i Sverige, blev aktuell hos sociala myndigheter när hon berättade om våldet, om förtrycket och det tvång som hon utsattes för i Sverige. När vi har de här berättelserna, Juno, flickor, det är oftast flickor som blir bortförda till ett annat land och när de dessutom har dubbla medborgarskap, alla har inte det, men de dessutom har det, hur tänker du kring deras öde, hur kan det se ut så här och vad ska vi göra? Jag tycker det är viktigt att ta in det du säger, att det här är ju en tjej som också har sökt hjälp i Sverige. Och det tycker jag är det största sveket, att vi inte lyckas skydda Sverige, flickor och pojkar i Sverige. Vi har en ny lagstiftning, utreseförbud. Trots det så används den inte i den utsträckning som det behövs. Men vi kommer ändå alltid tyvärr ha barn som förs ut i landet. Och det är klart att då måste vi jobba med den lagstiftning som är möjlig i Sverige. Se till att strypa varenda öre som är kopplat till barnet i bidragspengar. Se till att utfärda vitesförlopp. Till familjen. Till familjen. Utfärda vitesförlopp om barnen är skolpliktiga och inte är i skolan. Jag tycker också att vi som land måste då, när det sker i länder som vi då ger bistånd till, så måste vi också vara tydliga i relation till de länderna att det här är liksom inte skäligt att vi har barn som dumpas, som utsätts för fruktansvärda övergrepp. Och sen tänker jag också det här med ambassaden. Här ger hon ju uttryck för att hon har tagit sig till ambassaden flera gånger och där kan ju vi se att vi ligger efter. I Norge är man betydligt mer på tårna, mer kunnig på våra ambassader runt omkring i världen och det är någonting som vi också behöver bli bättre på. Jag vet att GAP har ett 25-tal sådana här fall som ni hade under 2021. December. Där ni jobbar med dem, vilka är de hindren som ni så att säga, upplever att ni springer in i?
Det finns ett antal hinder som vi ser i det här arbetet. Jag skulle säga att det främsta är ju kopplat till det dubbla medborgarskapet. Att när flickorna, eftersom det oftast handlar om dem då, först till föräldrarnas hemländer, så blir de fast där utifrån de juridiska aspekterna som hindrar Sverige, bland annat ambassadpersonalen då, att agera mer kraftfullt än vad man gör. En annan aspekt är ju att man heller inte från myndighetshåll här i Sverige inte sätter tillräckligt med press på föräldrarna. Att de ska göra allt de kan för att barnet ska komma tillbaka. Och det är precis som Juno var inne på, att skulle man exempelvis då dra in alla bidrag kopplat till det barnet som befinner sig i ett annat land, såväl barnbidrag, bostadsbidrag och andra typer av ekonomiskt stöd som kanske familjen lever på, då menar vi på att det skulle vara ett bra liksom, incitament att använda sig av. Så är det ju absolut inte idag. Det finns kommuner som inte ens informerar Försäkringskassan att det här barnet har ju varit borta i minst 6 månader. Ändå så fortsätter då liksom föräldrarna att ta emot pengar från staten, samtidigt som de här unga flickorna får utstå fruktansvärda övergrepp, kränkningar och våld och förtryck på bekostnad, som jag ser det, av våra skattemedel, av våra staten, liksom med statens vetskap. Ja, det är hemskt. Barn och unga som ska vara så att säga, i samhällets famn. Mm. Jag tänker lite grann på... En sak som jag tänker på, Juno, det är att jag har förstått att det finns de som till och med drar tillbaka sitt barns medborgarskap, men behåller medborgarskapet själva. Stämmer det? Ja, men och det här är ju fruktansvärt att vi idag inte har kommit till rätta med den lagstiftningen. Det här är någonting jag har drivit på även i min tidigare roll när jag samordnade arbetet mot hedersvåld. Där vi identifierade då familjer som tar sina barn som en bestraffning för att barnen vill åtnjuta sina grundläggande fri- och rättigheter. För det är vad det handlar om. Barn vill ha tillgång till det barn ska ha tillgång till. Och då har vi fortfarande då en lagstiftning som gör det möjligt för föräldrar, trots att de behåller sina egna medborgarskap, att med ett enkelt knapptryck i stort sett, att barnets svenska medborgarskap upphör. Men jag skulle vilja säga att jag tänker så här att vi pratar om saker som är ett gediget problem, men jag säger också det att vi vet inte ens hur många barn som är förda ut i Sverige. Det saknas statistik i vårt land. Jag är så övertygad om att om mina blonda, blåögda döttrar, om jag hade fört dem till Somalia som en bestraffning, då hade hela samhället reagerat. Men här något har vi... måste väl finnas? Nej, men jag tänker så här att nationella kompetensteamet, de har ju en stödtelefon. Jag gick in och tittade på deras statistik och under året då, fram till september månad, så hade de kännedom om 66 barn och unga som hade förts ut ur landet. Men det är ju bara toppen på ett isberg. Försäkringskassan kom ju med en rapport som visar att det var 10 000 skolpliktiga barn som inte finns i Sverige. Jag säger inte att alla de barnen är utsatta för hedersvåld, men det jag säger är att vårt land har en skyldighet att ta reda på var de här barnen befinner sig och hur de barnen har det. Men det väckte ju inte ens reaktioner. Det här blev inte ens ett pressmeddelande, utan man gömmer saker för man tycker det är för jobbigt att se sakers tillstånd, och då får barn fortsätta lida. Men... Du jobbar ju i politik. Ja. Vilka är det som bromsar? Nej, men jag tror att det finns olika anledningar. Dels så tror jag att det saknas kunskap fortfarande. Man förstår inte de här barnens uppväxtvillkor. Om vi ska skydda barn så måste man veta vad ska vi skydda barn ifrån för att tillsätta rätt åtgärder. Och det saknas fortfarande kunskap kring det. Men det handlar ju om ovilja, för idag är det ganska enkelt att få tillgång till kunskap. Sen tror jag tyvärr att det finns också en rädsla hos vissa myndighetspersoner att fatta avgörande beslut med liksom en känsla av vad kan hända med mig. Sen skulle jag vilja säga att om vi tittar 20 år tillbaka i tiden, så hade vi ju kulturrelativister som vågade vara öppna kulturrelativister. Idag så gömmer man sig bakom en politisk korrekthet. Men det är när det kommer till handling som vi ser att man saknar tillräckligt. Liksom, man vill inte riktigt se och ta i de här frågorna. Och därför menar jag att vi politiker kan mer. Vi står inför ett nytt land, det är helt nya utmaningar, och då måste vi också ha nya lösningar och se till att varje barn skyddas och har rätten till ett liv fritt från alla former av våld och förtryck. Och det här är ett av de teman som GAPF kommer driva alldeles särskilt i år. Ni driver ju verksamhet 365 dagar om året. De gör ett fantastiskt arbete. Mm.
Tack. Ja, och ett ytterligare ett tydligt krav från oss är just det kopplat till bortförda barn. Det är ju att vi vill att man ska inrätta ett center också som dels ska arbeta förebyggande så att, att fler barn inte förs ut ur landet, men också att de barn som har blivit redan bortförda och sitter inlåsta, utsatta för könsstympning, för barnäktenskap, att de måste ju få statens och samhällets hjälp och skydd att komma tillbaka till Sverige. För det är det enda önskan, de som vi har kontakt med. De vill komma tillbaka till sin vardag, till sina kompisar, till skolan. Det är en fråga om att byta perspektiv, att det är barnets perspektiv. Ja. Och inte föräldrarnas perspektiv, som vi tyvärr ser då att det i praktiken här i Sverige råder. Och det gör också att de här barnen förs ut i landet. Påverka fler partier, för det här är ett förslag som Liberalerna driver. Så om de ansluter sig till oss så kommer det bli möjligt. Ja, men det är viktigt att de politiska krafterna som finns och som vill ta dra i de här frågorna, det är vi jättetacksamma för. Tack. Tack så mycket. Tack. Årets tredje fokusområde, det är könsstympning. Antalet könsstympade i Sverige kan räknas i tiotusentals, så att det fortfarande förekommer könsstympning i landet, det är en tragedi. Vi ska alldeles strax se en film. 2016 så vann den här filmen Needlecraft guld på New York Film Festival. Den skildrar kvinnlig könsstympning. Needlecraft är skriven och skapad och producerad av Ruth Benai och regisserad tillsammans med Daniel Greaves på Animage London. Trots att den är animerad så vill jag varna er för att den är stark. My name is Maria. I'm so happy. I love to play outdoors. I love singing and dancing. And listening to music. I love my life. I think I'm perfect. A girl is perfect. Why cut her? Female genital mutilation, FGM, is the cutting and removal of parts of the female genitalia. It affects more than 125 million women and girls from 29 countries. Together we can end FGM. Filmen är ett samarbete med välgörenhetsorganisationen Forward och den är finansierad utav Comic Relief och Sigrid Rousing Trust. Då säger jag välkommen till dig, Beja Nasi, som är sakkunnig på nationella kompetensteamet mot hedersvåld och förtryck. Tack. Jag kommer tillbaka till dig alldeles strax. Jag tänkte börja med dig, Sabina. Du är uppvärmd. Mm. 125 miljoner flickor och kvinnor 2016 runt om i världen. Oerhörda tal. Har vi några siffror på hur situationen ser ut här i Sverige? Man kan säga att vi har olika rapporter i Sverige som visar på att det här är ett oerhört utbrett problem. De statistik och de rapporter som har kommit genom åren visar på att vi har minst
40 000 flickor och kvinnor utsatta för könsstympning. Vi kunde också läsa ganska nyligen en annan rapport från Region Stockholm där man hade också undersökt under 2018 hur könsstympning förekommer bland gravida kvinnor. Man hade ställt den frågan till 15 000 kvinnor och 334 av dem hade svarat att de var könsstympade. 20 stycken av dem var ju födda i Sverige. Så ja, vi har ju siffror som gäller Sverige och de är, vi tror att de är egentligen större än vad de visar. I de, alarmerande med de siffrorna du presenterar. Och du, Bejan, du har ju till och med lite tillägg till det här att den statistiken är inte helt komplett. Utan... Nej, exakt. Jag tänker att det som Sabina lyfter upp, det är en prevalens, en uppskattning från Socialstyrelsen som är 10 år gammal. Samtidigt, det var inte inkluderande. Det inkluderande är inte alla länder och inte ensamkommande flickor. Så du menar att det finns länder där det förekommer könsstympning, exakt, men som man inte tagit med? Nej, exakt. När man ställt frågor. Bara länder där könsstympning var över 50%. Men trots det att antal könsstympade kvinnor och flickor i Sverige är högst i Europa om vi skulle göra en jämförelse med andra europeiska länder som har liknande uppskattningar, det är alltså per 100 000 invånare. Så det här är, säger bara, problemet är mycket större än vad vi tror. Stort och alarmerande. Ja. Men, tänker jag, ja. Men jag vill också tillägga en annan rapport som är i närtid från Socialstyrelsen som kom förra året, där det visas att 52 flickor under 18 år, det här könsstympade flickor, har sökt vård. Och 10 av dem var födda i Sverige. Så jag tänker att den här frågan är ett problem för Sverige i högsta grad. Så det är inte liksom vi pratar om andra länder, utan vi har flickor som är födda i Sverige och blir utsatta för könsstympning. Ett svenskt problem. Ett svenskt problem. Men jag har ju pratat med båda er två tidigare såklart när vi har förberett programmet. Och jag har förstått att det är ett problem med att om någon rapporterar att få ett intyg, ett rättsintyg. Kan det stämma? Nej, men jag kanske du menar alltså en om man gör en orosanmälan, ja, där det finns misstanke att ett barn kan vara utsatt för könsstympning, då kräver i det här sammanhanget kräver alltid en läkareundersökning. Och det är liksom ofta det rättsmedicinalverket. Vi har få läkare som kan göra bedömningen ifall om flicka har varit utsatt för könsstympning eller inte, för att det är inte alltid lätt upptäcka, till exempel, vi har några typer av könsstympning. Det är inte enkelt att fastställa. Exakt. Och där liksom, den här rättsintyget, det måste bli bättre. Och jag tänker, många gånger de här antal polisanmälningar i Sverige har ökat de senaste 5 åren. Men i princip alla anmälningar, förutom 3 som har lett till fällande domar, har skrivs ner just på grund av att det finns inte bevis. Och jag tänker, vi förstår alla, alltså åklagarna kan inte leda ett ärende till åtal utan bevis. Så jag tänker, där behöver utvecklas. De som är yrkesverksamma, skola, vård, de som möter unga människor. Vad har ni för råd till dem om man själv känner som yrkesverksam att man har befogad oro? Det viktigaste, tänker jag, rådet till dem är ju att orosanmäla till socialtjänsten när man misstänker att ett barn, en flicka, kan vara utsatt eller riskerar att utsättas för könsstympning. Det är det viktigaste. Och från socialtjänstens sida så tycker vi det är viktigt att man också inte bara arbetar med att skydda kanske den flickan som riskerar bli könsstympad, utan också att man gör polisanmälningar. Vår erfarenhet är ju att man många gånger avstår från att polisanmäla de här misstänkta brotten. Sen får det vara upp till rättsväsendet för att fastställa huruvida det har begått ett brott eller inte, men det är viktigt att man polisanmäler det. Och vidare så ser vi också att det behövs också rutiner på varenda arbetsplats, såväl inom sjukvården, inom socialtjänsten, inom skolan och förskolan. Tydliga, konkreta rutiner på hur jag som anställd ska agera när jag får den här oron, den här misstanken. Idag är det väldigt otydligt på många arbetsplatser och det finns en osäkerhet. Och där handlar det om att man vill göra rätt för sig, men man får inte rätt förutsättningar att göra det. Och här har du liksom cheferna framförallt ett viktigt
viktigt ansvar att se till att ge de kunskaperna, rutinerna och stödet till sina anställda som de får också en chans att göra det sin skyldighet och rädda det enskilda barnet. Jag tänker också på alltså många som vågar inte ställa fråga kring könsstympning för att faktiskt de är rädda för att såra eller skada en redan utsatt flicka. Mm. Jag tänker, men det är det som man ska göra. Jag tänker allt för att kunna att bryta den här tystnaden, för att vi har många flickor och kvinnor som kommer till Sverige och redan könsstympade, och de behöver verkligen rätt stöd och vård. Och jag tänker att om jag bara fortsätter komplettera det som Sabine sa, att i skolorna när vi pratar om kroppen, om känslor, om barns rättigheter, vi behöver också prata om könsstympning, att koppla in den här frågan för att kunna barn få rättigheter, för att det är jätteviktigt att vi håller fokus på barnet och barnens rätt till som egen person och ha trygg uppväxt under hela livet. Ja, och jag håller med dig, jätteviktigt och jättebra det du säger, Bajan. Sen vill jag bara komplettera bara en liten grej. Och det handlar också om vuxna som i sin yrkesutövning har en skyldighet att anmäla, men som av rädsla för att stämplas som rasist eller för att stigmatisera eller peka ut den andra gruppen avstår att följa sin skyldighet. Och det är ett fruktansvärt svek mot de barn och ungdomar som riskerar eller redan är könsstympade. Så där vill vi egentligen från GAP skicka en utmaning. Våga följa lagstiftningen och våga stå upp för de utsatta. Jättebra. Tack. Vi har ingen tid kvar. Nej. Tack. Sorry, tack så mycket. Anders Lundin, känd för de flesta efter flera stora tv-succéer. Inte minst Allsång på Skansen. Han har kommit hit för att dela med sig av sin låtskatt. Anders nappade direkt när han fick frågan att vara med och kommer här vara ackompanjerad av Kerstin Ryhed och Magnus Bengtsson. Och det han framför är en sång han själv har författat. Det här är en låt som jag skrev till min pappa när livet hade blivit mörkt för honom. Men den är såklart för alla de som vandrar genom livet med solen i ryggen och blicken in mot skuggorna. När vi simma över viken till andra sidan sjön, och alla andra sa olika dagar, du tror att du förlorat, tappat eller bara drömt. Vad är det för fågel som fladdrar i ditt bröst, pickar på ditt hjärta och skriker omättligt på tröst? Vad är det för himmel där solen aldrig skiner, ditt stjärnor aldrig vill, våren inte når, som skuggar dina sinnen, bleker dina minnen, som rinner bort och alla dagar blir grå? Vill du ska bli glad igen, sådär som du var då? Vill jag hitta någonting bra och göra hela himlen blå? Varför den är kvar som maler hela tiden? Tror du ska bli galen och få en annan medicin? Är det som en hinna som inte vill försvinna, som skiljer dig från dagen, från allt som kunde bli, från allt som kunde vara, som förutom du bara fick vakna upp och natten var förbi? Jag vill du ska bli glad igen, så där som du var då. Jag vill hitta någonting bra och göra hela himlen blå.
oj, du ska bli glad igen. Jag vill du ska bli. Jag ville hitta några ord som gav dig tröst, som gav dig mod, som gjorde allting bra, bara du blir glad igen. Så där som du var då. Jag ville hitta någonting bra och göra hela himla blå. Jag vill du ska bli glad igen. Jag vill du ska bli hel. Jag ville hitta några ord som gav dig tröst, som gav dig mod, som gjorde allting bra, bara du blir glad. Tack så mycket Anders Lundin och tack Magnus och Kerstin som ni kommer få höra mer utav om en liten stund. Vad säger politikerna? Jätteviktig fråga. Och Sara, rösta bort hedersvåldet 2022. Vad är det som ligger bakom det stridsropet som är parollen för GAP för år? Det GAP vill är att be allmänheten, våra medlemmar och sympatisörer att rösta på de politiker som på riktigt, genuint kämpar mot hederskulturen och hedersrelaterad våldförtryck och gör verkligen det allt som man har i sin makt för att förbättra för utsatta målgruppen som vi har 20 år efter hedersmordet på Fadime. Vi vill inte rangordna politiska partier eller färger, utan den politiken som kan representera vår målgrupp, som kan säga till Fadimes spegel: jag vänder inte mig ryggen mot dina systrar och bröder. Mm. Och med det så har man faktiskt gått ut till våra högsta politiker och bett dem ge sin syn. Statsminister Magdalena Andersson anser att frågan om hedersvåld och hederskultur är av största vikt. Och det här ingick också i hennes regeringsförklaring där hon tog upp problematiken. Vi ska lyssna på henne när hon utvecklar sin syn på vad som bör göras. Tack för möjligheten att skicka en hälsning. När Fadime talade i riksdagen för drygt 20 år sedan hade hon två ärenden. Hon uppmanade Sveriges folkvalda att inte vända ryggen mot hedersförtryckets offer. Men hon ville också berätta. För år 2000 var det fortfarande många som hade en vag bild av vilket problem hedersförtryck var i vårt land. Idag kan ingen längre hävda att hon eller han inte vet. Och en förkrossande majoritet är överens om att hedersförtrycket hör inte hemma i Sverige. Men trots det begränsas, hotas och mördas fortfarande unga kvinnor. Och den regering som jag leder kommer därför öka takten i att bekämpa förtryck och våld som sker med heder som motiv. Regeringen har föreslagit att det införs ett särskilt brott mot hedersförtryck. Det ska träda kraft den 1 juni i år. Och den information som nyanlända får om våra lagar, men också våra värderingar, ska tydliggöras. För den som söker asyl eller invandrar till Sverige, den kommer till ett av världens mest jämställda länder. Och det ska vara glasklart att här får alla kvinnor själva välja. Vad vill jag studera? Vad vill jag arbeta med? Vem vill jag leva med? Eller säga, jag vill skiljas. Den friheten ska gälla varenda en. Här finns inget utrymme för kompromiss. Och min regering har satt upp tre tydliga prioriteringar. En av dem är att vända på varenda sten för att bryta den segregation som lägger grunden för den brottslighet som förgiftar vårt samhälle.
Och här ingår också att bekämpa det våld som sker bakom neddragna persienner i hemmet. För det ska vi ha klart för oss. Ord som hederskultur, det är ju otillräckligt för att beskriva den vardag som många fortfarande lever i. Det här är våld. Det är förtryck. Ofta sanktionerat av mammor, bröder och ibland hela släkter. Och i kampen mot hedersvåldet måste Sverige kunna bättre än idag. Politiken ska göra sin del av jobbet. Skärpa lagar. Tydligt informera om vilka värderingar som inte accepteras i Sverige. Och vi ska ge polis, socialtjänst och andra myndigheter de verktyg som krävs. Men för att verkligen lyckas, då krävs att hela samhället hjälper till. Det ska vara självklart för idrottsledare, grannar och kompisars föräldrar att göra det obekväma. Men rätta. När kvinnor och flickor begränsas, hålls undan eller slutar dyka upp. Ifrågasätt. Lägg dig i. Och framförallt, slå larm. Så länge en enda kvinna, en enda människa förtrycks i Sverige, då har vi mycket att göra för att leva upp till den uppmaning som Fadime gav oss. Hur en människa väljer att leva, det är upp till var och en. Men friheten att välja, den ska vara lika för alla. Och jag ser fram emot att arbeta för det tillsammans med er. Ulf Kristersson leder oppositionen och är moderat. Han har suttit som socialborgarråd i Stockholm tidigare, så att han är ganska förborgad med de här frågeställningarna. Vi ska lyssna på honom där han utvecklar vilka verktyg han ser som nödvändiga för att komma åt hedersrelaterat våld och förtryck. Det har nu gått 20 år sedan Fadime dödades brutalt av sin pappa för att hon ville leva sitt eget liv. Och fortfarande förnekas både pojkar och flickor rätten att fatta sina egna personliga beslut i vårt land. Jag har jobbat med de här frågorna sedan 2010 när vi då i Stockholms stadshus gjorde den allra första kartläggningen i Sverige om hur stort hedersförtrycket verkligen är. Då var det många som protesterade på att man tog upp frågan överhuvudtaget. Det är det dessbättre inte nu längre. Men problemen finns kvar. Hedersförtrycket hör inte hemma i vårt land. Eller någon annanstans i världen heller för den delen. I vårt land står vi upp för jämlikhet och jämställdhet. Oavsett om du är pojke eller flicka. Oavsett var du är född någonstans. Oavsett familjeförhållanden. Det finns alltså mycket mer att göra. Hårdare straff mot hedersbrott. Ytterst utvisning ur riket. Om du bryter mot det mest fundamentala vi har i vårt land och inte är svensk medborgare. Det är inte offren som ska behöva gömma sig, utan det är förövarna som ska bort ifrån offren. Det behövs också förbud mot de moralpoliser som återkommande patrullerar i förorten och begränsar många människors liv. Det är för mig svårt att förstå varför regeringen har dröjt till 2022 med förslag om ett särskilt brott mot just hedersförtryck. Vi måste dessutom vara tydliga med vilka lagar och regler som gäller i Sverige. Nolltolerans mot hedersförtrycket måste bli klar och tydlig för den som kommer hit. För det finns värden som vi inte kompromissar om. Sverige är ett tolerant land. Du får leva ditt liv nästan precis som du vill. Men vi är inte toleranta mot de som är intoleranta. Sverige är ett tolerant land också på det sättet att lagen gäller alla. Men lagen är inget tips. Vi förväntar oss att lagen gäller lika för alla. Här måste man respektera de grundläggande villkor som ett liberalt liv bygger på. Tack för allt ert arbete. Vi har en viktig gemensam uppgift fortfarande.
Så lät det från de två troliga regeringsalternativen. Reflektion. Ja, jag vill börja med att säga att det är tacksamt och viktigt att politikerna tar så tydligt ändå ställning mot hedersvåld som de gör. Det är en viktig signal, markering gentemot andra som utövar hedersvåld. Samtidigt så kan man ju utifrån de här två talen också säga att det skiljer sig ganska mycket åt och att det också saknas väldigt mycket också konkreta åtgärder på vad man vill göra. Magdalena Andersson, statsministern, har ju en tydlig ambition om att man vill öka takten, man vill vända på varenda scen för att komma till botten med hedersproblematiken, vilket är fantastiskt bra. Men man presenterar inte särskilt konkreta åtgärder på hur man vill göra det. Hon skriver och berättar också, säger att man vill vända sig till nyanlända, till asylsökande med information om lagar och regler och värderingar. Det är jättebra. Det är viktigt att man gör det från samhällets sida. Men vi har ju tusentals människor i vårt land som har bott här länge och som inte nås av den informationen. Hur ska man då arbeta med de människorna? Där finns det inga konkreta förslag på åtgärder. Tittar man på Ulf Kristerssons så blir det väldigt tydligt, tycker jag, konkret utifrån lagstiftningen att man vill skärpa straffen för den som begår hedersbrott. Det tror vi är en viktig markering, att man visar på att man tolererar inte hedersrelaterat våld och förtryck under några omständigheter. Det kan också ha i längden en avskräckande effekt. Och får vi fler till liksom lagar som tydligt liksom visar att hedersvåld och förtryck är inte okej i Sverige, och om vi också förhoppningsvis ska få till fler fällande domar, så tror vi att i förlängningen så kan det här bidra till att fler människor kanske tänker om och inte vågar utsätta sina barn på samma sätt som man gör idag. För idag är liksom helt fritt att utsätta din dotter för vilket våld du vill. Att föra ut henne ur landet, könsstympa, gifta bort, komma tillbaka till Sverige och inte få några som helst repressalier överhuvudtaget. Det är en skam och det är ett svek mot barn och ungdomar. Mm. Och där önskar du större tydlighet? Ja. Mm. Om du fick möjligheten att komma med ett utspel om att komplettera den här ambitionen som politikerna säger de har, hur skulle det se ut? Jag vill också tacka innerligt för deras ambitioner och för att de har ställt upp. Jag vill också säga att en av de stenarna som Magdalena Andersson pratar om är att inte ge en enda krona till religiösa traditionella krafter som motverkar jämställdheten och demokratin i vårt land. Det är det ena. Det andra, att verkligen stoppa familjeperspektivet, där man glömmer bort helt offerperspektivet för utsatta målgruppen som kommuner och politiker på olika nivåer har ansvar för. Till Ulf Kristersson vill jag säga att det är väldigt bra att man markerar mot moralpoliser på gator och torg, men tyvärr, moralpoliser finns också bland mammor, pappor, hemma som har barn som är födda i Sverige. Produktionen av hederskulturen, det är långt ifrån... Den fortgår i samhället här. Ja, det är långt ifrån bara på gator och torg. Det produceras inne i religiösa friskolor. Stäng religiösa friskolor. Vi behöver inte producera mer hederskultur och hedersrelaterat våld. Hämta hem bortförda barn till båda, vill jag säga. Stoppa bortförande av barn i uppfostringsresor. Verkligen ge konsekvens till läkare som utfärder oskuldsintyg och oskuldsoperationer på våra vårdcentraler. Det finns väldigt, väldigt mycket att göra konkret. Och sist men inte minst, om lagarna inte implementeras, om kunskaperna inte tillämpas hos olika myndigheter, det kostar inte ett öre att ha lager överhuvudtaget. Självklart, det ger ju skräckande effekten, men det ger inte den effekten för att förändra livet hos de utsatta personerna. Myndigheter får ju massa med gånger olika utredningar, men om de inte själv kan frågan, hur kan de utreda det på rätt sätt och komma med bra förslag och åtgärder, följa upp utredningar, följa upp arbetet på olika nivåer? Jag är ganska säker på att både Ulf Kristersson och Magdalena kommer att titta på programmet. Så man kanske kan se det som en utsträckt hand att ta kontakt med GAPF för att få coachning. Absolut. Båda två är hjärtligt välkomna till oss, så kan vi prata mycket, mycket mer vad vi önskar. Mm. Tack.
Varje år utser GAPs styrelse ett antal goodwill-ambassadörer. Och de här hjälper till med att bygga kontaktnät, sprida kunskap om hedersrelaterat våld och förtryck. De bidrar också till att uppmärksamma media och beslutsfattare om situationen för de som är utsatta. Goodwill-ambassadörerna 2021 har varit Jimmy Jansson, kommunstyrelsens ordförande i Eskilstuna kommun, socialdemokrat. Concha Nouri, Head of Research and Analysis vid Center mot våldsbejakande extremism. Mia Joleby, advokat samt grundare och ägare till Vega Advokater. Farangis Hakimi, graduate trainee inom forskning och utveckling, Scania. Marianne Scheja, skådespelare, KBT-terapeut, föreläsare. Matilda Ekeblad, förbundsordförande, Moderata ungdomsförbundet. Anna Nelly, socionom och legitimerad hälso- och sjukvårdskurator. Johan Persson, Liberalerna, rättspolitiska talesperson, Liberalernas rättspolitiska talesperson och gruppledare i riksdagen. Elisabeth Svantesson, Moderaternas ekonomisk-politiska talesperson. Annette Fransén, lärare i svenska 2, tidigare forskningsassistent på institutionen för socialt arbete på Stockholms universitet. För GAP-ambassadörerna har 2021 varit hektiskt. Man har hunnit med en hel del. Bland annat har man skrivit debattartiklar, bloggat, föreläst, skrivit tips till lärare som man kan gå in och ta del av på GAPs hemsida. Man har också medverkat i ett flertal Almedalswebinarier. Det här är bara en del av det man har gjort. Och bredvid mig här har vi Anna Nelly som blev uppräknad alldeles nyss. Du kan väl berätta vad som har hänt under det här året som du har varit aktiv som Goodwill-ambassadör. Jag har ju under åren när jag har arbetat inom vården träffat på många utsatta patienter. Liknande situation som Fadime levde i. Och det har gjort mig frustrerad. Jag har känt att vi gör inte tillräckligt. Vi behöver i större utsträckning ställa oss på de utsatta sida. Vi behöver använda alla de kontaktytor vi har i samhället att påverka de här hedersnormerna. Och det är det jag har försökt göra där jag är verksam inom vården. Vården är ju en verksamhet som möter väldigt många människor ifrån vaggan till graven. Det är en möjlighet att identifiera utsatta patienter, erbjuda stöd och hjälp. Vi kan arbeta förebyggande inom vården. Och det här är ju möjligheter som jag upplever att vi inte tar idag. Så det har jag försökt att bidra med. När du gör det, blir det väl mottaget? Säger folk att det här var bra, då vill vi veta mer om. Ja, jag tycker att det får genomslag. Det tycker jag. Men det är relativt vanligt när jag börjar på en ny verksamhet inom vården att man säger att nej, jag tror inte att vi har haft några patienter som har varit utsatta för hedersrelaterat våld här tidigare. Och sen har det visat sig efter en tid att de finns ju där, men de är relativt osynliga inom vården. Och jag tänker, vi är ju ändå vår lagstiftningsförlängda arm, vi som är i kontakt med medborgarna. Så jag tänker att vi behöver ta ansvar för den uppgiften. Bra, jag kommer att prata lite till med dig alldeles strax. Men vi ska röra oss lite vidare här. För att i år så har vi 6 nya Goodwill-ambassadörer och de tänkte jag dra för er. De heter Jan Broman, grundare till Fotografiska och Spirit Off. Mikael Dahlén, föreläsare, författare och professor i ekonomi. Jessica McDowell, tv-producent, bland annat till En kropp till salu och Våldsam kärlek. Bobby Unduku, frisör, entreprenör, känd från SVT:s Who the fuck is Bobby? Liselott Martinenko Agelid, jurist med masterexamen i EU-rätt, jobbar på Åbjörnsson advokatbyrå. Och så jag då såklart, som gör min första insats med att vara Goodwill-ambassadör genom att leda dagens sändning. Välkommen! Liselott, det är ju så att du och jag blir kollegor nu. Så är det. Ja, och under överlappningen är det alla tre. Vad är det som gjorde att du tackade ja till att bli GA-ambassadör? Jag blev väldigt hedrad och glad. Jag har ju följt GAPF ganska länge. Och jag ser ju att GAPF är kanske den organisation i Sverige som tar ett helhetsgrepp på de här svåra frågorna. Och som både ser vad behöver vi för lagstiftning,
Hur kan vi göra för att öka medvetenhet och utbildning i samhället? Men också inte värjer för de här väldigt svåra frågorna. Hur löser vi praktiskt att vi faktiskt behöver skydda personer mot våld och förtryck? Jag vet ju att du har ju erfarenhet av att ha verkat i länder som har i olika hög grad hedersförtryck. Ja, jag har haft förmånen att få jobba i ett antal olika länder i världen och har jobbat en hel del med frågor som rör mänskliga rättigheter, demokrati. Och vi vill ju alla jobba för en värld där det är de principerna, mänskliga rättigheter för alla, som ska råda. Men hur har vi det här hemma? Och vad händer om vi får ett samhälle där det är olika rättigheter och skyldigheter för olika grupper av personer? Såna här frågor intresserar mig. Vad händer om vi väljer att bara skydda vissa från våld och förtryck? Så att jag tycker ju att vi måste öka medvetenheten, minska ängsligheten. Vi måste tänka, ja, men vad kan jag göra istället för att ja, det är någon annans ansvar? När står du i den här tiden? Då kanske du står i Nellys situation eller Annas situation. Vad hoppas du då ha lagt bakom dig, uträttat under det året? Jag hoppas ju att jag själv har lärt mig mer om vad kan vi göra för att få det här samhället som jag vill se. Och jag hoppas att jag har kunnat bidra på något sätt till att göra tillvaron lite bättre, lite mer jämställd, lite mer medveten. Det är jag ganska säker på att du kommer lyckas med. Och du springer inte ut ur kulissen för det, utan du kommer fortfarande vara engagerad i frågan. Jag kommer att fortsätta. Mm. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja, vi ska över på dagens och sändningens sista artist. Vi ska lyssna på Kerstin Ryhed som ger oss en fin tolkning som sätter stämning till känsla. En stämningsfull känsla. Och det är Håkan Hellströms sång och den heter Du är snart där. Fortsätt när mörkret kommer och allt gör ont. Fortsätt som ett höstlöv i vårens första flod, som ett hjärta som vägrar sluta slå när varje bön gått åt. Fortsätt när de lynchat sista hopp. Som ett skämt där under träden bakom stängslet finns en stig. En stig för dig. Jag tror när vi går genom tiden att allt är bäst. Som en del måste
Tack så hemskt mycket, Kerstin Ryhed, och tack alla ni andra artister som har varit med under programmet. Vi närmar oss slutet och också en grand final med prisutdelning. Vi pratar om Pela och Fadime-utmärkelsen. Här har GAPS jury gjort ett arbete med att sovra. Men för att man ska vara aktuell för det här priset, vad ska man ha gjort för något eller ha för kvaliteter? Då ska man ju ha gjort en exceptionell insats i kampen mot hedersvåldet. Och de som gör det, de betalar ju ofta ett rätt högt personligt pris. Och därför är det så viktigt att de också känner att de är sedda, uppmärksammade. Och det här priset är ett sätt att uttrycka den uppskattningen. Och här har ni sovrat och valt och kommit fram till någon till sist. Ja, vi har haft många nominerade, men enats om att 2022 års Pela och Fadime-utmärkelse ska gå till Suleiman Gassemjani från Göteborg. Och jag kan väl läsa motiveringen. Suleiman Gassemjani var en av de första som uppmärksammade existensen av hedersvåld i Sverige. Suleiman blev människorättsaktivist redan som ung i shahens och senare mullornas Iran. När han kom till Sverige som flykting 1984 så upptäckte han till sin förvåning att svenska myndigheter både accepterade och försvarade de patriarkala och kulturellt traditionella normer som finns i invandrarmiljöer. Han såg detta som ett exempel på en misslyckad integrationspolitik med ett kulturrelativistiskt synsätt som riskerade att skapa parallellsamhällen i Sverige. Det dröjde inte många år sedan han kom hit förrän han blev en ledande opinionsbildare mot hederskulturen. I otaliga artiklar, böcker och möten har han hävdat offrens rättigheter. Han har kombinerat den här opinionsbildningen med både ideellt och i rollen som socialarbetare stötta människor som utsatts för hedersvåld och annan hederskultur. Suleiman Gassemjani är en mycket värdig mottagare av 2022 års Pela och Fadime-utmärkelse. Och där är du. Ja. Och där är du. Den kan väl stå kvar här, men varsågod. Den är din. Tack. Ja, vilka vackra ord. Men bakom de orden ligger ju en verklighet. Du kan väl berätta vad du känner först och främst nu när du fick veta att du blev... Jag känner mig verkligen hedrad att få den här utmärkelsen från er organisation, som oförtröttligen har kämpat för barn och kvinnor som är utsatta för hedersvåld. Mm. Och du har ju brunnit för de här frågorna länge. Vad är det som så att säga varit bevekelsegrunden? Vad är det som har fått dig att känna att det här är någonting jag ska lägga ner så mycket tid och passion på? Som du sa, jag brinner för en värld, en jämställd och jämlik värld sedan mina ungdomsår. Och jag har kämpat för ett bättre värld hela tiden, och det gör jag. Och det som gör mig
styrka att fortsätta det här arbetet är två saker. Det första, det hopp och motstånd som väcks bland unga och bland de utsatta för ett liv utan förtryck. Och det andra är det engagemang som väcks hos alla individer, människor som jag möter och som jag pratar med. Så du kommer inte bli lat nu när du får det där priset? Sporrad? Det kommer jag säkert inte göra, utan jag kommer fortsätta ännu mer. Ja. Tack så hemskt mycket, Suleiman, och tack Lars. Och tack ni medlemmar, stödorganisationer, stiftelser, fonder, artister, goodwillambassadörer och volontärer. Ni ser till att julen snurrar 365 dagar om året, 24/7. Ert stöd ger GAPF den kraft som behövs för att ändra, lindra, påverka, stötta, läka och lagföra. Med ert stöd kan GAPF bidra till utvecklingen mot ett samhälle där varje flicka, kvinna, pojke och man har rätten till ett eget jämlikt liv och där man kan bestämma hur man vill ha det själv. Vi är inte där än, men jag lovar att så småningom kommer vi komma dit. Tack än en gång alla ni fantastiska människor som hjälper till. Innan vi skiljs åt för den här gången så vill jag att vi återminns Fadime, vars låga brann så stark. Vi ska lyssna på hennes tal inför riksdagen för drygt 20 år sedan. Hej, mitt namn är Fadime och jag är 25 år gammal. Jag har blivit inbjuden hit idag för att berätta om mina erfarenheter av hur det kan vara att leva som utländsk tjej i Sverige. Med dess lagar, seder och kultur. Hur svårt det är att balansera mellan familjens krav och förväntningar gentemot det svenska samhället. Som står för helt andra värden och synsätt. Mina föräldrars syn på skolan var att det var bra om jag kunde lära mig läsa och skriva. För att bli deras länk ut till det svenska samhället. Detta är som de själva var analfabeter. Men några högre studier än så ansåg de inte att det behövdes. Man behöver ingen utbildning för att ta hand om man och barn. När jag kom upp i tonåren ville mina föräldrar att jag skulle åka ner till Turkiet och gifta mig med någon av mina kusiner. Men så ändå hände det som inte fick hända. Jag träffade en svensk man. Och han hette Patrik. Och Patrik och jag förälskade oss i varandra. En dag ledde vår oförsiktighet till att vi upptäcktes av min far. Som självklart exploderade av ilska och började slå på mig och Patrik. Hans reaktion var för mig fullt förståelig. Som far och familjeövrigt är det hans uppgift att vaka över familjens heder. Han ska värna och skydda de kvinnliga släktingars sexuella uppförande och se till att döttrarnas oskuld är bevarad fram till giftermålet. Ensam och övergiven av familjen blev jag tvungen att snabbt lämna Uppsala för att jag visste att om de fick tag på mig skulle de ta livet av mig. Mina föräldrar spårade upp mig ganska snabbt och fick reda på var jag befann mig. Min lillebror fick till uppgift att ta livet av mig. Och jag har valt att berätta min historia här för er idag i förhoppning om att det kan hjälpa andra invandrartjejer. Så att inte fler behöver gå igenom det jag har fått göra. Oavsett vilken kulturell bakgrund man har bör det vara en självklarhet för varje ung kvinna att både få ha sin familj och det liv hon önskar sig. Men tyvärr är det ingen självklarhet för många tjejer. Och jag hoppas att inte ni vänder om ryggen. Och att ni inte blundar för dem.